Så, bromsar på. Bromsar på. Nav på. Nav på. Nav på. 3, 2, 1. Där. Åh nej. Det har varit en nätverkseffekt. Du hovrade, du lyfte typ på 10 meter. Men nu är du ner igen. Kör du rotera. Vad hände där nu då? Redan så är den känslig. Men det var konstigt. Ja, den känns helt annorlunda. Det blir spännande. Jag kör efter inställningarna som finns i Chucks guide. De har fungerat väl för mig i alla fall. Jag går ner på ettan. Zonet. Ska jag komma kapp eller? Hur låg inflygning ska vi satsa på? 100 meter. Så jävla högt. Ni kommer ju efter när det brinner och sådär, så att ni behöver kanske inte ligga så... Varför kommer jag inte kapp? Jag är i zon 2. Men du, har jag... Ja. Är du ställen ute? Nej. Okej, jag går ner till mil då. Jag fattar att 20 går ner till mil. Tänk också på att du borde ligga lite under mil också. Ja, jag går upp i 3 ett tag. Bränsle brukar ju sällan vara problem. Men du, den har blivit känslig, jävlar. Jag ligger kvar på den här kursen tills 3 har hunnit i kapp. Jag har fattat. Jag inser att jag har hunnit i kapp lite för effektivt. Kan jag använda finjustera med bromsarna? Nu kommer han också. Jag ser honom. Det är väldigt svårt. Går vi in mot brytpunkt 2 då? Nej, vi väntar tills han kom. Tills 3:an är i ordning igen. Svänger vi nu så kommer inte 3:an hitta oss. Men där är ni. Är navigationslyset igång och allt? Jäklar vad det går ruckigt nu. Ja, där var... Ja, du ligger i alla fall min klockan 10. Jag hade det. Nu ska jag se. Du bara, behöver bara titta utåt vänster så ser du. Ja, där. Nu passerar du under mig. Ja, yes. Jag hakar på dig. Så. Jag vet inte om det var en glitch, men det såg verkligen ut som att du verkligen stod på ändan i att försöka bromsa. Nu går jag ut mot brytpunkt 2. Mission, var försiktig! Jag spanar. Jag hoppas du såg det där! Nej, jag kollade på Erik där. Kolla lite efter rote 2 också, är det bussig? Erik, du ska vara väldigt glad av att du såg det där, men helt plötsligt ser jag bara liksom hur Vision glider fullständigt in i min flygväg. Och helt plötsligt så inser jag liksom att han är lite väl snabbt på väg in, och samtidigt måste ju jag hålla koll på personen som är framför mig, så. Ja, det är löst. Men jäklar vad det är svårt att komma ikapp, jag måste typ ta zon 1 igen. Jag ligger bara 550. Ja, men zon 1 får man stötta med ibland. Det får man göra när man ligger i form av... Alltså, snacka om att det känns som att vi lider ringrostiga trots att vi inte flugit på... bara för att vi inte flugit på några dagar, liksom. Så, nu ligger jag på autopilot på den här höjden, så nu ska det inte vara något konstigt. Jag skulle ha provflugit efter den här inställningen, känner jag. Den är extremt känslig just nu. Kör du autopilot mot brytpunkt 3? Ja, jag lägger mig till vänster. Du ska inte ligga på autopilot till brytpunkt 3, du ska ligga i formation med mig. Nej.
Alltså, jag skulle ju göra det, men det är någon jävel som har snott min plats. Är det det? Okej. Okay. Ska vi ta bitar eller? Ska jag gå höger? Nej, du ska inte sakta in, du ska inte sakta in, du ska inte sakta in! Nej, men jag är inte bakom dig. Oj. Men, fan, vad ni bromsar då? Nej, jag ligger i konstant hastighet. Jag lägger mig till höger. Alltså, din senaste fartutropning var max mil, så då höll jag mig till det. Jag sa 5,50 på mätaren. Ja, jag säkert. Jag är ju till och med uppe i 5,90 nu. Kan jag inte bara skjuta ner vision så... En liten sämre simulator. Ja, typ. Nej, men jag tänkte... Detrimento Sumo säger bara: jag hör dig, Erik, så jag kan bara anta att någonstans så är det gruvlig hämnd som planeras. Jag skulle vara väldigt försiktig om dina prisbelönta IPMS-modeller i framtiden, säger du bara det. Med att han vill stjäla min fina jaktviggen. Eller förolycka den. Alltså, kan väl ha den på sitt kontor säkert. Ett riktigt manligt flygplan på Saab för en gångs skull. Åh, nej. Jag var ute och tog filmen. Så. Gå in mot B3. Jesus, det var bra. Ner på låg höjd. Absolut. Så nu är det every man for himself. Okej, okay. Då gör vi så. Och så går vi upp i hög hastighet där. Ja, vad är det? Mach 09 eller något sånt där, va? Oj, den B3 är nära. Hur långt är det mellan 3 och 4 ungefär? Ja, det är bara någon halv mil typ. Right, min navigationsdata är inte världens bästa just nu. Målpunkten verkar så sjukt tack vare vår lilla flygning där tidigare, men vi får göra vårt bästa. Så, och mot M4. Jag måste sätta ANF. ANF. Nej, det verkar funka. Bra. Oj, är vi redan här? Ja, vi är fällda. Nej, jag missade. Jag har inte fällt. Jag måste gå om. Ah, fan också, jag fällde för tidigt. Jag har lyckats slå över till jaktrobot, så jag har lyckats få iväg en jaktrobot och inte annat. Jag kommer runt. Jag kommer också gå runt. Men jag har i alla fall visuellt på målet, så allt är något. Ja, det är inte jag. Jag ligger efter dig. De är inte sådär jättevälkomnande med lysen. Nej. Men jag har visuellt i alla fall. Jag ligger bakom dig nu. Ställ behöver nog lite mer angle attack, men lite mer gas, men resten ser bra ut. Försöker få visuellt på dig, shooter. Jag ligger såhär. Några 100 meter från banan, om ens okay. Det. Ja, då går alltså, jag är på väg ner, alltså. Ja, jag går in. Här fixar nere. Så du kan absolut påbörja inflygningen.
Tjurer nere. Jag tjatar igång. Så är det just att försöka kämpa mot den där reflexen att när reversaten har gått igång så är det ju så jäkla viktigt att man gasar när man vill bromsa. Mm. Det är en sån där intressant effekt. Jag och CK37 är inte vänner. Alltså jag har tappat bort ettan. Jag är din klockan tre. Yes. Yes. Okay. Jag ställer igen min trackajardo precis. Där, okej, jag har det. Okej, ska vi... Vision! Ja, men då har jag lagt igen. Nej, men fortsätt on mission bara, fortsätt on mission. Ja, vi kommer gå ut på rökkurs nu, så... Där, tjusigt. Nej, men jag är tillräckligt van att flyga utan tracker AR, men det känns fortfarande som någon har limmat fast ens huvud. Ja, men fick du så där nu? Det var ju skitläbbigt, alltså. Det var inte kul. Nej, men alltså jag flög ju i princip ett helt år in utan tracker AR, så jag är ju jag betraktar mig som lite mer van på ämnet. Ja. Ja, det blir lite synd för videon också, för att vi trackar gör så mycket för tittarna. Att det gör. Jag håller flickvännen på att mobba mig för att vi är så dåliga. Skärpa er! Annars får jag inte lycka. Ni får träffa mera bomber den här gången. Ja. Alltså, jag det må vara att det tog mig några försök att få iväg bomberna, men mina bomber träffade. Era framgångar är mina framgångar, mina misslyckanden är era misslyckanden, okej? Okay? Så är det. Är det så att jag inte hamnar rakt i jetblåst? Mitt navigeringssystem är fortfarande bäng, så jag får förlita mig på visuell navigation. Ja, mitt verkar vara rätt okej, okay, så att... I form av att faktiskt följa efter. Alltså jag tror att en del av problemet är att jag gick in på full fart för fort. Jag går in i anfall, har solen i ögonen däremot. Och där, nu jävlar, har jag gått läge tror jag. Tjur, du har tappat visuellt på målet. Ja, nej, jag har visuellt på målet igen. Jag går över till dyk. Tjur, du går bomber över till... Uppfattat. Jag är beredd att inspektera resultatet. En träff fick jag i alla fall. Väldigt mycket skog är nu borta, Vision. Jag ser den här, de var sena. Satan, ja. Jag väntar Airfix anfall och sen går jag in som nummer tre då. Airfix? Yes. Anfallet är ditt. Okay. Jag går ut till havs för att lägga mig utom räckhåll för luftvärnsrobotar. Se till när du har gjort ett anfall så. Bomber fällda. Uppfattat, jag ser dem. Rakt över plattan som ligger in mot land. Jag har uppfattat att Shooter ska bara... Yes, Shooter har... Jag går ner på... golvet. Tok låg hög. Hemåt mot BFM. Shooter ligger i plan.
Jag brassar på, sparar inget bränsle. Fedlast. Ja, varför lyser inte den förresten? Eller kanske är för jag gått över till Null. Bra träffar. Transonisk. Nej! Ja, det var nära. Fan. Fick en sån mörkt attack. Shuru går ut över havet. Jag kommer ligga på full burn tills dess att jag är feet wet. Jag skulle bli väldigt förvånad om det där gänget vill försöka använda den där helikopterplattan om man ska vara helt ärlig. Airfix verkar gilla att störa upp luften för mig märka. Se, det är det här som är anledningen till att jag inte ens blir nöjd med att begära landningssystem. Ja, vi sett på... Shooter? Ja, där gick just det. Där fick snera shooter på snyggbolag. Den kan vara snyggare. Så låt oss göra den snyggare. Tjusset. Det här var faktiskt lite förvånande. Jag insåg vilken korrigering jag behövde göra. Och gjorde den väldigt, väldigt fort. Vill du höra något roligt? Du är död. Nej, varför jag... lampan fälldes, tändes aldrig. Jag har en bomb kvar. Snyggt med en armerad. Det här blir spännande för... De kommer tycka om dig på armeringsplattan om inte annat. En ynka.